dag utan att flyga. Idag ska jag vakta fontänen. Ja! Ja. Hörru! Du... Hej, hej! Ha? Var lite försiktig. Det var det. Såg ni det där tricket? Det vi såg var ditt galna flygande. Det är samma sak varje dag. Du måste vara mer försiktig. Jag hade kunnat stå här utan blommor. Och jag utan en tuta. Och jag blev jättestressad. Jag trodde de gillade när jag flög. Jag orsakar bara problem. Jag är en katastrof. Så, nu tänker jag inte flyga mera. På så sätt kan jag inte störa någon av de andra. Utan flygandet kommer luften så still. Då kan inget röra sig på Fantasyberget. Åh, ta mig då! Jenna, här nere. Jag har marshmallow och moln i ugnen. Kan du vakta dem åt mig, snälla? Jag är tillbaka på ett kick. Visst. Om du hör ett ljud, flyg ner och stäng av ugnen, okej? Okay? Självklart! Oh. Jag glömde visst min tuta. Kan du flyga den till mig? Jag vill inte flyga. Ställ dem här vid mitt hus, tack. Det är färg till de magiska penslarna. Jag måste gå bort till sjön. Tack. Här, testa! Nya smaker! Okej. Vad var det jag skulle... Just det, tutan. Åh nej, Rosies färg! De magiska penslarna! De målar med glassen! Vad har jag gjort? Marshmallowmolnen! Det här är en mardröm! Ugnen! Tutan! Hörru du! Ge hit den där! Nej! Se dig omkring och du kan se din gåva. Vad, det är jag? Men förstår du inte? Du ska aldrig sluta flyga. För gör du det så avstannar precis allting. Flygandet får världen att röra sig. Vi vill att du flyger. Fast mitt flygande skapar problem. Och jag vill inte vara till besvär. Så jag flyger inte. Det är inte det. Flygandet är en del av din natur. Du ska bara flyga lite mer försiktigt. Ja, det är allt. Så... Flyg! Jag är strax tillbaka. Lita på det. Åh, tutan! Jag har saknat att flyga. Fantasy Magic Tears! Wow! Snyggt! Wow! Snyggt! Wow! Snyggt! Wow! Snyggt! Hurra för Jenna! Och hennes vingar! Jag behöver en lång tupplur efter allt det här.